Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Super Mario Bros 3. Ja, det här var väldigt länge sedan, men nu är vi tillbaka och det känns gött. Och han går där och vaktar ett mynt här högt uppe i himlen. Hur kan man vara besatt av ett litet sånt här mynt? Hade väl varit mer logiskt om det hade varit 1 miljon kronor eller något. Men vi ska i alla fall köra på bana 6. Frågan är om Mario är på humör för att ha det dock. Men vi ska faktiskt använda våran kissvinge här. För att det är faktiskt det allra lättaste sättet att ta sig igenom den här banan. För här har vi såna här sköldpaddor som flyger överallt. Frågan är var paddelen är egentligen i en sköldpadda. Men ja, någonting ska de ju heta i alla fall. Man kan ju fråga sig också när Mario flyger så här. Hur, vad det egentligen känns mest i kroppen? Är det där nere som det rimmar på? Är det i muskeln som jobbar när svansen viftar sådär? Eller är det, eller får han mjölksyra av att hålla ut armarna? Vem vet, you never know what's gonna come out, what's gonna come out? Pet blinkar här nere i bild hela tiden i alla fall. Det är full pelossning! Full ägglossning och full ägglossning när vi går in i röret utan att förhoppningsvis röra till det och tagga ner för honom. Och vi har våran första stjärna. Vi fick ett kort. Frågan är vilket nummer i kortleken. Vi behöver i alla fall 4 kort. Är det en kortlek? Nej, alltså på en hand så är det 5 kort. Oftast i alla fall när man spelar. Ska vi gå in i svamphuset här och se what we got here? Du håller i alla fall i hängslarna där, för de kommer väl att åka ner annars. Och vi får en blomma, för att hans byxor sitter så löst. Så han står där och håller sig i hängslarna, för att de inte ska glida ner och han ska visa för mycket av härligheten. Så kör vi vidare på bana 7. 7 som det finns rätt så... Där får man glömma bort också, vilket jag höll på att göra, så att inte P1 har... tagit slut så att vi börjar på nästa bokstav, vilket är Q. Och det var jag väldigt nära att göra nu. Bara för att få ett sånt där litet spontant rim. Och där så blev jag av med min fina... Vad blir det egentligen? Efter P-wing, efter P-vingen eller kissvingen, vad man nu vill kalla det. Så blir man nedgraderad till bara vanliga... tvättbjörnsdräkten, eller att man blir av med lövet skulle man väl kunna säga. Ja, vi får se vad du har att säga, för nu så blir det en riktigt stjärnsprakande fest här när jag springer in och bara krossade sten. Och du faller ner, inte genom sten utan genom moln. Och vi har ännu en speldosa. Vad de gör tror jag faktiskt är att de kan slöa ner fienderna på... banorna i det här spelet. Kanske till och med i slottet som nu är blått. Men kanske inte lika flott med massa lava och sånt. För då kan det göra ont om man får det på sig. Och gör det ont är det inte allt för gott. Som jag också rimmar på flott. Det är som om vatten kokar. När man ser lavan här under sig. Det är massa bubblor. Motorn är på gång igen. Den blir rödglödgad. Vatten! Hade ju förångats här inne om man hade hällt vatten på lavan, men nu så får jag aldrig veta det, för jag dog precis. Så vi får göra det experimentet någon annan gång. Så vore det faktiskt gött med en svamp så att jag slipper vara lätt. Ska vi se om jag kan hoppa på dig utan att samtidigt bli träffad av... lågan eller flamman i processen. Och vi fick en stjärna. Kan ju vara väldigt bra att ha för att ta sig igenom här, för då så kan man knocka de här flammorna. Man kan också göra knocka spökena om man nu känner för det. För man vill inte att de tittar på en, och man vill framförallt inte att flamman ska hoppa in i en eller åka in i en. Ta tag i ratten och in i hålet. Så är vi nu i slutskedet här. Slutskede, den sista skeden, och vi har den här gubben igen. Det var länge sedan jag såg dig. Nej, jag skojar bara. Det var typ en värld, kanske några videos sen. Och vi har ännu ett frågetecken.
Vem vet vad som kommer att hända sen? You never know what's gonna come out, what's gonna come out. Slottet är trasigt. Det är väl bara... Inte ens Superlim kan väl få ihop det där monumentet igen. Men vi har i alla fall, på tal om frågetecken, något okänt här inne. Vad kommer vi få? I en liten blomma. I en liten blomma. Klättra Mario. Det blev en blomma och en stjärna. Det blev alla tre på en gång. Vilket inte funkar, för här måste man ha en grej av varje för att det ska gå ihop. Vi kör vidare med bana 8. Och Mario kommer inte behöva shotta när han ska gå in i den här. För att det är ju inte allt för lyckat att göra det här. Att göra det här när man har alkohol i blodet. För då så kan det bli lite vingligt. Men man kan istället ta sig till höga höjder och kanske hitta någon mer stabil punkt. Eller högre höjder, vilket man ju kan ta sig med tvättbjörnsdräkten. Eller bara... Var det lövet jag tog? Ja, det var ingen tvättbjörnsdräkt. Vad pratar jag om egentligen? Eller så kan man förlora sin uppgradering när man får den. Och springer på den vita mjuka mattan och får en tredje stjärna och 5 nya extra liv. Ja, men mjuk matta menar jag den är... Den där långa, hur ska man säga, vidsträckta molnen under den blir som en lång, mjuk, vit matta. Som man av någon anledning inte ramlar igenom. Vilket inte behövs, för då så dör Mario och då så kan han inte spela Memory, för då så måste man vara levande. Nej, jag ska inte prata om sådana där hemska saker nu, utan fokusera på var de goda grejerna kan finnas här. Där har vi ett one-up. Där har vi 20 spänn. Man skulle kunna kalla det för minneskort eftersom man måste komma ihåg var grejerna ligger under vilka kort. Vilka kort som ska finnas i minnet för att få upp rätt grejer. Så blir det minneskort. Mycket kreativt får man ändå säga. Så ska vi se. Jag behöver någon... Vi kör vidare med den här storleken vi har nu. Vill försöka spara på mina power-ups här så att man får upp kraften. Det är väl det som det är tänkt att man ska tänka på när man tänker på power-ups. En uppgradering är väl bättre att säga istället för power-up så att det inte blir några missförstånd. Här ska man hoppa bara upp och ner på de här blocken som går både åt sidan och upp och ner istället för runt. Som man egentligen mår mer illa av. Och vi har samtidigt den här svarta saken som skjuter sina eldballs. Men de är inte runda som han själv. Utan det är, vad ska man säga, avlånga och riktigt varma balls. Som väl är samma värme som kroppstemperatur och upp i röret. Trodde nästan inte jag skulle klara det där. Att jag skulle dö på kuppen. Men på kuppen, på idrottskuppen, så får vi en stjärna. Oh ja. En riktigt stjärnklar syn på livet. Och en positiv stjärnklar syn på livet kan behövas när vi ska ta oss igenom det här tuffa slottet. Slott som finns även i innebandy och hockey som är området närmast målvakten. Vi tar en blomma för att Mario tycker om att plocka blommor. Han kanske skulle bli florist och passa att jobba som det. Eftersom han gillar att använda blommor och bli röd. Och nu har kungen förvandlats till en fågel. Och nu är det inte att han tror att han kan flyga, utan nu flyger han på riktigt. Eftersom fåglar kan flyga. Så får vi lite skjuts där upp av ankaret. Som jag inte visste att han hade körkort. Men även de mest otippade grejerna kan tydligen ha det. Oh ja. Jag vet inte fan vad jag snackar om, men vi kör vidare i alla fall. Med ännu ett luftskepp och alla dessa kanonkulor och Bullet Bills. Bullet är rätt så ovanligt namn och Bill är egentligen ett förnamn snarare än ett efternamn. Jag kunde inte komma upp där med den där kanonkulan. Den hade inte humör för det. Men sen så kan man också bry lite smör på det. Och snart kommer det här ett så jobbiga segmentet där det kommer att vara såna här... Om man inte kan ta sig upp här vill säga, så kan man faktiskt skippa de här grejerna
som skjuter kanonkulor överallt. Och det blir massa plask i vattnet, precis som bomben, ni vet, när man gör den då. Drar händerna om benen och så blir det ett jättestort splush. Vad tror de egentligen att man har för simultankapacitet egentligen? Eller tror de egentligen att det bara är tjejer som spelar det här spelet för att de kan göra två saker samtidigt? Och du, så där hårt kan du inte hoppa så det dunsar så där hårt, eller så att marken skakar så mycket. Då kommer du att krossa Mario i sängen och då så kommer han inte vara sig lik på ett tag. Men vi klarade bossen i alla fall. Vi får staven som jag inte riktigt vet var den har varit. Men vi åker ner förbi molnen. Den här gången åker vi rakt igenom dem istället för att springa rakt på en mjuk, lång matta av moln. Så han har förvandlats tillbaka till sitt gamla vanliga jag igen. Har ett skägg som ser ut som man tror att han skulle kunna vara jultomten. Och så får vi ett moln för det. Men här skippar vi inga banor, tyvärr kungen. Vi kör 100% på det här. Och kör vidare med bana 1 i värld 6 nästa gång i Super Mario Bros 3. Tack så mycket för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Ha en fortsatt bra dag. Hej då.